Vi välkomnar vår första talare och det är Mark-Marie Sink som är nytillträdd chef för SLU Artdatabanken. Välkommen Mark! Tack! Och jag säger välkomna till alla er till SLU Artdatabankens Flora och Faunavårdskonferens 2021. Biologisk mångfald på agendan, dags att agera. Och precis som Max har sagt så är det här ju en annorlunda konferens. Inte så annorlunda när det gäller talare. Vi har återigen lyckats få hit miljöministern. Vi får höra mer om skogsutredningen, jordbrukslandskapet, vattenmiljö, naturens rättigheter, framtidens naturvård och så. Så det är ett späckat schema precis som vanligt. Men den stora skillnaden blir ju mötesplatsen. Det här är ju en konferens som är Sveriges mötesplats nummer ett skulle jag vilja säga när det gäller naturvård Sverige. Och det försöker vi idag lösa då virtuellt online. Och det blir en utmaning, ett tillfälle, vi lär oss någonting nytt. Det blir väldigt spännande att se hur vi lyckas med det här, tänker jag. Och jag är väldigt glad att ni är så många som är med nu. Vi är över 300 faktiskt, även om jag inte ser någon här när jag tittar mig runt. Så. Ja, jag hoppas att vi lär oss någonting. Jag hoppas också att vi ses igen nästa år på riktigt. Men vem vet, vi kanske kan ses på olika sätt framöver. Återigen, välkomna till den här konferensen och vi gör den tillsammans. Stort tack! Mark, och du kommer ju också ha en annan, du är inte bara nytillträdd chef för SLU Artdatabanken, idag så kommer du också vara frågeredaktör. Det är nämligen Mark som kommer att vara den som väljer ut och hjälper mig att hitta rätt frågor till rätt talare. Vi ska också lämna över ordet till rektorn för SLU, Maria Knutsson Wedel. Är du med oss online? Kan vi höra dig? Ja, jag tror att jag är med. Toppen. Varmt välkommen. Varsågod. Ja, välkomna till SLU. Ja, välkomna till SLU, eller snarare välkomna till SLU Cyberspace. Och jag hoppas att faktiskt att kanske är det några som kan vara med idag som inte hade kunnat vara med om det hade varit ett fysiskt möte. För det finns ju också uppsidor med att träffas så här i Cyberspace. Jag funderar lite när jag tänkte att när jag inledde den här konferensen tänkte jag att det är självklart. Det här är ju ett tillfälle när man som rektor blir jätteglad. Speciellt när man är rektor för SLU och det är en konferens inom det här området, flora och faunavård. Titeln på konferensen var dags att agera och första gången jag hörde det så studsade jag lite så här, nej men vänta nu, det är dags att agera låter som SLU ska vara aktiva och göra något och sen tänkte jag efter, nej men så där var det ju inte utan vi är ett universitet och när samhället agerar så är det vår roll att ta fram ny kunskap, analysera ny kunskap, förmedla ny kunskap och dagens konferens ser jag som ett fantastiskt tillfälle för oss alla att både för oss att förmedla vår kunskap inom området som är väldigt omfattande men också att lyssna på andra med deras kunskap och hjälpa till att bygga den totala bilden av vad vi behöver veta för att agera i samhället i det här läget. Så jag hoppas att ni har en jättebra dag. Jag hoppas att ni lär er otroligt mycket allihopa. Både vi från SLU och ni som kommer utifrån. Och att när dagen är slut, att vi är lite, lite klokare och vet hur man ska göra nästa steg. Stort tack Maria Knutsson Wedel. Får jag be dig att vara kvar ett litet ögonblick? För jag kommer att ha frågor att ställa till er om bara ett litet tag. Men innan dess så har vi faktiskt sammanställt en liten kartbild över var någonstans i världen som deltagarna i den här konferensen finns representerade. Har vi en kartbild över publiken så kan vi kanske få fram den här och se. Det är ganska fint med lite 3D-animeringar och sånt där. Vi har ju, vad jag förstår, 132 städer representerade. Och här kommer den också. Uppsala, inte helt överraskande, är den höga röda stapeln. Sen finns det en stad strax söder som heter Stockholm som också har några besökare. Men vi har också
Trondheim och Dublin representerade, vad jag kan se. Och jag råkar veta att det är Malin som sitter i Dublin. Du kan ju vinka, Malin. Nej, jag ser inte. Du får vinka lite tydligare. Ja, det är bra. Tack så mycket. Och så i Trondheim så har vi Ingrid från norska Artsdatabanken. Hoppas att jag uttalade det rätt nu. Jag jobbade på Skavlan förut som researcher. Då hade man ju norska kollegor. Då fick man veta hur man, vilka ord man kunde behärska och inte. I chattforumet så finns det någonting roligt som har skrivits i chattforumet, Mark? Är det någon som har skrivit något? I chattforumet funderar man lite kring den här röda knappen som du nämnde, för just nu syns den inte, så det blev lite förvirrat där. Mm. Men nu är det en vit ruta istället och det blir en röd knapp så småningom, tror jag. Ja. Jag tror att vi har klarat ut den nu. Precis, det kommer ske en transformation. Mm. It's magic. Det kommer ske. Vi har en fråga här då till dig, Mark. Hur har ni tänkt vid Artdatabanken när ni valde temat för den här konferensen? Ja, precis som Maria var inne på så är det kanske inte det första man tänker sig från ett universitet. Nu är det dags att agera. Men det beror ju på, eller det baseras ju på att det finns internationella överenskommelser när det gäller biologisk mångfald och det finns tydliga mål som den svenska regeringen har. Och det är ju vår uppgift att utvärdera hur vi når dessa och hjälpa till med underlag för sådana utvärderingar. Och just i fjol när man satte det här temat så hade det kommit ganska mycket ny information som visar att nu är det dags att agera. Det var rödlistan, det var en rapportering till EU. Det var rapporter från den internationella plattformen om biologisk mångfald och ekosystemtjänster och alla de där visade klart och tydligt nu är det dags att agera. Därmed inte sagt att vi inte har agerat hittills. Vi gör ju jättemycket och inte minst alla de som är här idag jobbar väldigt mycket med de här frågorna. Men vi måste göra ännu mer och därför valde vi det här temat. Mm, jag förstår. Maria, vilken är Artdatabankens roll inom SLU? SLU har ju en fjärde uppgift. Man brukar säga att universitet har tre uppgifter. Forskning, utbildning och samverkan. Och i SLUs fall så har vi också den här fjärde uppgiften som är miljöanalys. Det är direkt uppdrag att samverka med de andra myndigheterna. Och helt enkelt mäta och analysera och ha koll på många områden inom miljö. Och Artdatabanken är ju naturligtvis en av kronjuvelerna i den här portföljen med uppdrag. Härligt. Hörde du, Mark? Kronjuvel, det var inte illa det. Stort tack, Maria Knutsson-Wedel, för att du ville delta. Hoppas att du får stor behållning av konferensen som följer.